Börserna, ekonomin har reagerat kraftigt på att Donald Trump blir den 45:e presidenten. Och vi ska prata lite grann om det med våra nästa gäster. Ja, men det ska vi göra. Ann Linde, varmt välkommen hit. Välkommen också Andreas Hatzi Georgiou. Vi ska prata ekonomi. Vad får det här för konsekvenser för världsekonomin? Jag tror att det som händer först, det är en väldigt osäkerhet. För man ska veta att Donald Trump har ju aldrig sysslat med politik överhuvudtaget. Han är ju fastighetsmogul. Och det är ju säkert därför som det har blivit ganska kraftiga reaktioner på börserna. Den svenska, japanska, överallt så har ju börserna gått ner. Mm. Och man vet inte hur han kommer att fungera som president. Dessutom när det gäller ekonomin så är jag väldigt orolig för vad som händer med handeln. Han har ju gått ut väldigt hårt mot frihandel och vi håller ju på att förhandla ett avtal nu mellan EU och USA. Och det där tror jag kommer att läggas i malpåse med Trump som president. Mm. Fast det vet jag att Hillary Clinton sa ju också, men det gäller ju Stilla havs frihandelsavtalet. Det ville hon ju också riva upp. Det har hon sagt att hon inte ville, men så att det kanske hade skett förändringar även om Hillary Clinton hade blivit president. Jag tror faktiskt att ekonomin och handeln har varit väldigt avgörande i resultatet som vi ser nu. Och det beror ju på att det är så många som har fått det sämre i USA. Och klyftorna har ökat och det är ju klar ekonomisk politik. Hade man sett till att det inte var så många förlorare av handel och så vidare, hade man haft en klassisk fördelningspolitik så hade det troligen varit så att den här ilskan och frustrationen som har burit fram Trump och som han har eldat på med hatet, så kanske vi hade sett ett annat resultat. Jag tycker att vi behöver ta till oss vad det är som har hänt. Det är fullständigt revolutionerande det som har hänt. Andreas, håller du med om den analysen att det här är ett resultat av den ekonomiska situationen? Delvis. Ekonomin är ju den enskilt viktigaste frågan i det här valet. Sen ska man komma ihåg att det bara är 138 dagar sedan Storbritannien röstade för att lämna EU. Så världen och de globala marknaderna befinner sig i ett slags tillstånd av posttraumatisk stress. Och den här chocken nu som kommer genom att Trump vinner, det kommer röra upp en hel del damm. När dammet har lagt sig dock så tror jag att det viktigaste blir att se att Donald Trump faktiskt tar sitt förnuft till fånga. Att han inte gör verklighet av den här ilskna retoriken och att vi i Sverige och Europa inte isolerar USA utan att vi sträcker ut en hand och säger att vi är villiga att samarbeta och faktiskt nå ett ambitiöst och heltäckande frihandelsavtal med USA. Och frihandelsavtalet, alltså, om det kokar ner till svenska jobb eller svenska företag och valuta och allting. Ni menar då att om han river upp ett frihandelsavtal så kommer det påverka svenska företags möjlighet att sälja till USA till exempel. Och därmed inte kunna växa och anställa lika mycket alltså, människor. Anledningen till att vi jobbar för ett frihandelsavtal det är ju att det är så väldigt många svenskar som har sitt jobb tack vare att vi kan exportera. Mm. Och därför så vill vi ju komma åt så att säga, den amerikanska marknaden för att öka svenska företags möjligheter att exportera dit. Det är liksom ganska enkel. Och om vi nu stoppar allt det, då blir det naturligtvis mindre möjligheter. Men man ska komma ihåg att vi har ju en väldigt stor handel med USA redan idag som jag hoppas ska fortsätta. Jag håller helt med Andreas om att vi får verkligen inte se till att isolera USA nu bara för att Trump för en politik som är emot vad många av oss står för. Utan vi måste på alla sätt fortsätta ha en bra relation, fast det kan nog bli lite svårt. Men om man sitter hemma vid frukostbordet med sin kaffekopp i handen och tänker så här, hur påverkar det här mig? Vad skulle du svara då? Det påverkar både direkt och det påverkar indirekt. 1200 företag i USA har svensk anknytning. De bidrar till 300 000 jobb i USA. Så det här skapar tillväxt och jobb i Sverige. Vi exporterar för 91 miljarder kronor till USA per år. Så våra fabriker, våra affärer, våra företag är ju beroende av att den amerikanska ekonomiska maskinen går utan problem. När det kommer till det här frihandelsavtalet som vi försöker få till mellan Europa, Sverige och USA så är inte jag så orolig egentligen över vad Trump vill där. Vi har lika mycket problem i Europa som i USA när det gäller kritik mot frihandel. Tyska företrädare som säger att det här inte behövs. Så vi måste samlat nu, alla frihandelsvänner, särskilt Sverige, gå ihop och stå upp för frihandel och globalisering. Men det här dammet du pratar om, som när det lägger sig, när tror du det lägger sig då?
Vad pratar vi om för tidsperspektiv här? Och det lugnar ner sig lite. Rätt så mycket damm kan lägga sig, tror jag, om Trump under kommande dagar och veckor håller en del sansade presskonferenser. Mm. Det är det ena. Det andra, om han tillsätter eller pekar på att han ska tillsätta sansade ministrar. En handelsminister som är sansad. Men han var ju sansad i sitt tacktal. Men han var ju sansad. Han sa också att komma överens. Han vill komma överens med alla som vill komma överens med oss. Och vi ska bli världens främsta ekonomi. Upp till bevis. Men vi hoppas ju nu på att mycket av det som han har sagt i kampanjen har ju faktiskt varit helt oacceptabelt. Inte minst mot kvinnor och mot mexikanare och mot muslimer och så vidare. Och det måste ju ändra sig som president, annars så kommer det ju att bli väldigt, väldigt illa. Och det kommer få också ekonomiska konsekvenser. Men det är hur vanligt folk påverkas. Jag brukar tänka på det här avtalet NAFTA som alla pratar om mellan USA och Mexiko och flera andra. Officiella beräkningar säger att det blir 5 miljoner nya amerikanska jobb. Jag tror inte att en enda av dem som har fått de jobben vet om att det är tack vare NAFTA. Men 500 000 förlorade sina jobb på grund av NAFTA. Jag tror att varenda en av dem vet att det är på grund av handelsavtalet. Och vi har ju inte lyckats förklara de sambanden. Mm. Ja, just ordet handelsavtal känns som att det står i rubrikform med stora bokstäver utropstecken. Mm. Tack snälla för att ni kom hit den här morgonen. Tack så mycket. Tack snälla.